11.38. Vi ska förenkla helt enkelt, men ni ser nu att det finns olika variabler som vi måste ta hand om. Det finns x och y, a och b. Och, ja. Så det är olika nu. Det är inte bara siffror och x och sådana. Ska vi börja med a då? 3x plus 5y minus 2x minus y. Alltså addera och subtrahera. Den som vill att vi ska göra. Som ni ser finns x där och x där. Då blir det 3x positiv och negativ 2x. Då blir det x. Sen vi har 5y och negativ y och 4y. B. Börja med A. Finns 4a här. Ett positivt a där också. Då blir det 5a. Men däremot vi har negativ b, 5b och positiv 6b. Så tillsammans får de positiv 1b, alltså plus b. Okej, nu har vi parenteser igen, som vi har sagt. Parenteserna, så vi multiplicerar in. Om vi ser negativ före, så vi multiplicerar in nu till parentesen, till varenda term. Okej, då börjar vi. Här har vi 2a skriver vi om, och sen negativ, multiplicerar positiv 3b, så vi har vi negativ 3b. Så vi har negativ och negativ 1a, så har vi positiv 1a. Sen förenklar vi 2a och positiv 2a. Positiv 2a och positiv a, det är positiv 3a. Sen minus 3b. I dino då, så har vi som sagt, parenteserna, så den här negativ 2, det ser in till varenda term inuti parentesen, skriver jag om 5x, så är negativ 14 där, därför att negativ 2 multiplicerar med positiv 7 är negativ 14. Så negativ 2 multiplicerar med positiv y, så har vi positiv 2y. Och förlåt, negativ 2 multiplicerar med negativ y, det blir positiv 2y. Sen har vi den sista nu då, 7y. Där är vi klart. Vi ska börja med alfabetisk ordning, så vi ska börja med 5x. Och sen y nu då, 2y här. Och 7y där. Här har vi 9y. Och sen det är bara 14 kvar där.